Titta igenom materialet helt innan du delar. Man vet aldrig vad det står i slutet och om det är någonting man står för. Jag har noga med att kolla datum. Mycket som sprids i sociala medier är gammal och dyker ofta upp i ett annat sammanhang det har skapats för från början. Ibland kan det vara svårt att skilja reklam från en nyhetsartikel. Kolla noga varifrån materialet kommer innan du delar. Titta på avsändaren till materialet och försök lista ut om den här personen har något att vinna på att dela det den delar. Jag brukar söka på nyckelord tillsammans med ordet fake eller hoax. Det är bra för att kunna se om texten avslöjas tidigare som fake. Är det intressant nog att dela, så kanske också värt att göra efterforskning om avsändare och syfte. Vad blir konsekvenserna av att jag delar något som inte stämmer? Det är någonting jag brukar tänka på innan jag delar. Ju fler gånger vi ser något på nätet, desto lättare har vi att tro att det stämmer. När saker som inte stämmer sprids vidare påverkar det grunden för alla debatter. Både på sociala medier och i hela samhället. Delningar är som tatueringar. Kan man inte stå för dem 10 år så ska man inte göra det.